lite förvirrat faktiskt att vara här. Lite som att man bara blev indragen i något som man inte riktigt vet vad det är. Det är naturligtvis jättespännande. Berätta, vad gör dig till en idol 2008? Jag tror att jag skriver ett bra låtar och att jag sjunger dem även ganska intressant. Okej. Vad ska du sjunga för oss här nu? Jag sjunger en egen låt som heter Underground. Okej. Heartbeats from the underground. Can you hear the sound from the world around? Okay, let's be rational. Let us take control of the world. We know deep down in a mountain cave. Tell me, how can I be safe? Come and dream away, far away. Don't wanna stay deep down underground. Speak to me. Du har en fin ton, det ska jag säga. Du ser ut som en artist, men sången, jag vet inte om det är för att du höll tillbaks eller om det är att du sjunger på det här sättet. Känns som med den tonen då i rösten så skulle kunna finnas mer att ge. Men det känns inte som vi fick höra allt. Jag tycker du är klockren. Du ser ut som en artist. Du sjunger bra. Jag hoppas att du kan sjunga starkare dock. Ibland då liksom ifrån dig. Du ger nästan alldeles för lugnt intryck. Jag hoppas verkligen att du kan gasa iväg ibland. Så jag tycker vi kör en röstning. Vad säger jag? Jag är inte helt såld. Det var för mycket skavanker för min smak. Jag säger nej. Ja, så får det bli. Tack för att du kom. Nu. Glöm den här. Ja.